Folkbildningen är Sveriges största kulturarena och varje år arrangeras hundratusentals arrangemang och flera miljoner personer deltar i de här kulturaktiviteterna. Och en fråga som Folkbildningsrådet ställer sig på ett seminarium i Almedalen är om det finns lokal kultur utan folkbildning. Och en av de personerna som kommer vara med på seminariet och förhoppningsvis besvara den här frågan är Tobias Harding som är projektledare för den här studien. Kan inte du berätta lite kort vad ni har kommit fram till i studien? Det som vi har gjort i den här studien är alltså att vi har tittat på 4 stycken svenska kommuner och undersökt vilken roll som studieförbundens kulturprogram, alltså deras öppna arrangemang, spelar i de här kommunerna. Vilka kommuner är det ni har kollat på i studien? Det är Helsingborg, Jönköping, Rättvik och Storuman. Och kan man se några skillnader liksom mellan större städer och mindre städer? Det är ganska stor skillnad. Dels därför att de större städerna har naturligtvis kommunen mycket mera kulturaktiviteter och mycket mera kulturinstitutioner. Egen verksamhet alltså. Medan i Storuman och Rättvik så spelar studieförbunden en mycket större roll därför att de är en mycket större andel. Däremot så kan man också säga att i både stora och små kommuner så är både kommunala företrädare vi har talat med och studieförbundsföreträdare är ganska överens om att studieförbundens verksamhet når ut mycket vidare och till andra grupper än vad kommunens verksamhet gör. Det är alltså delvis andra människor som går på studieförbundens verksamhet som går på kommunala kulturinstitutioner. Vare sig det då är invandrare i ytterområden till Helsingborg eller om det är boende i små byar i Storumans glesbygd. Ja, intressant. Och den som vill veta mer om lokala kulturens förutsättningar och folkbildningens roll i detta är varmt välkommen på vårt seminarium den 1 juli klockan 13. Och då kan man komma antingen till seminariet på Högskolan Gotland i Almedalen eller så kan man titta på vår webbplats folkbildning.se där det sänds direkt.